Ordet anamnes härstammar från grekiskan, där amnesis betyder minne eller att minnas. Termen har utvecklats till att inom vården innebära en systematisk insamling och dokumentation av en persons tidigare och nuvarande hälsostatus. Ordet anamnes används alltså för att beskriva den process där ofta en läkare men också annan vårdpersonal samlar in information om en persons historia, hälsostatus och livsstil. Vilken typ av information som samlas in skiljer sig åt beroende på vilket sammanhang som anamnesen tas och vem som tar upp den. Man skiljer bland annat på medicinsk anamnes och omvårdnadsanamnes. En medicinsk anamnes tas ofta av en läkare och fokuserar på personens sjukdomshistoria. Den innehåller information om bland annat nuvarande besvär och symptom, alltså varför söker personen vård just nu, tidigare sjukdomar och behandlingar som har genomförts, familjehistoria, kanske finns det någon ärftlighet som är viktig att känna till, livsstilsfaktorer som kost, motion, alkohol- och tobaksanvändning och såklart läkemedelsanvändning, inklusive receptfria läkemedel och kosttillskott. En omvårdnadsanamnes tas ofta av en sjuksköterska och är mer inriktad på personens förmåga att fungera i vardagen, social situation, personliga behov och omvårdnadsbehov. Informationen hjälper sjuksköterskor och annan vårdpersonal att utforma en omvårdnadsplan utifrån personens unika behov. En omvårdnadsanamnes innehåller information om bland annat personens självständighet, eventuella hjälpbehov och hjälpmedel, nutritionstillstånd, psykosociala faktorer och riskfaktorer för ytterligare hälsoproblem. Det finns även andra typer av anamneser. En psykiatrisk anamnes fokuserar till exempel på personens psykiska hälsotillstånd. En tandläkaranamnes fokuserar istället på munhälsa och tidigare tandvårdsbehandlingar. Anamnesen är alltså en systematisk och detaljerad insamling om en persons tidigare och nuvarande hälsotillstånd, inklusive fysisk, psykisk och social hälsa. Den syftar alltså till att skapa en helhetsbild, vilket är avgörande för att kunna erbjuda en säker och effektiv vård.